När jag använde tornadobindan för hittade jag den inte. Jag trodde den var helt väck. rose Rosmarie har provat en fruktansvärt tunn binda, Tornado thin, thin. Jag fick be min pojkvän Christer hjälpa mig att leta. Men han kunde inte hitta den heller. Och han är ändå frimärkssamlare. Tack vare det nya bomullscellofanet blir Tornado Thin Thin oss väldigt mycket tunnare än vissa andra bindor. En helt ny sorts sugsvampsväv suger upp och de ännu nyare brisblåsfibrerna blåser rent. Det var min mamma som hittade den. till slut. Och Då hade jag haft den i tre dagar. Tornado, bindan som är som bortblåst. Så nu har jag alltid Tornado. Tror jag, i alla fall.